Nu syns Danneblad i bilden, han åker och larvar sig. Men åk inte i vägen för mig. Tack Christer. Så jävla ball. Som vill vara med på kamera. Ja, men åker vi med då då. Ja, nej, jag åker mellan er. Säg något kul då. Visst är jag snygg. Knappast. Jo. Ja. Spur är bra, va? Ja, kanske. Jag såg den här. Men jag trodde jag fick plats på kartan. Matti då? Vill han vara med? Asfräckt. Jag ska ta bort lite på mina skidor så att jag glider lite.